spela en låt som kom till under när jag var i 23-24 kanske. Så började jag tröttna på just det här ramlande livet. Alltså rammelsängar att ramla i och sånt där. Jag började tröttna faktiskt på det. Absolut. Så att jag började tänka så här att man skulle kanske träffa någon att stanna med. Istället för det här livet som man lever hela tiden. Så i 5 år ungefär så var hjärtat på vid gavel. Men problemet vid den här tiden var att den sortens tjejer som man träffade, de var inte alls så pigga på att lita på andra människor. De hade liksom, precis som jag själv, blivit svikna så många gånger så att de liksom inte... Ja, varför skulle jag lita på det? Och jag hade inte så mycket att säga då, men det enda man kunde säga, det enda man kan säga är... Jag är inte som de där snubbarna. Släpp in mig och låt mig försöka göra något fint i ditt liv istället. Det kan jag. Den här låten är ganska gammal, men jag tycker att den håller den faktiskt. Den har någonting fortfarande. Den heter Det är så jag säger det. Tack ska ni ha.
Hör du trummorna på stan? Åh, äntligen! Du sa att du ringer mitt hem. Och jag hörde vad vid månerna sa. Det är slut och ingen.